Sofia kontaktade mig en dag innan och sa att listan har droppat väldigt mycket i och med Wimbledon och allting, så att det var jättemånga som drog sig ur. Och det här var ju inte planerat direkt, men när jag fick chansen så kände jag men det är en jättebra möjlighet för mig, och jag var mitt inne i en rehabperiod faktiskt, så att det var inte planerat. Men sen så nu i efterhand så var det ju bra att jag tackade ja. Det var väldigt kul att spela. För du befinner dig egentligen i Frankrike just nu, ja. Även om du är i Båstad precis nu när vi sitter här. Men har du tränat någonting på gruset där nere? Ja, inte jättemycket. Som jag sa var fokus mer på att bygga upp kroppen och det fysiska. Så att det har inte blivit jättemycket tennis. Jag har ju hållit igång det, men fokusen var ju på fysen. Vilken match du gör där inne på centerkorten. Hur ser du på dig själv? Nu efterhand så är jag ju jättebesviken såklart. Men jag tror att om några dagar så kommer jag nog se tillbaka och tänka att det var ändå steg i rätt riktning faktiskt. Så jag är nära att slå en tjej som är topp 100 och som har spelat riktigt bra tennis. Så att jag känner inte att jag är långt ifrån mitt bästa jag. Även fast det är mycket kvar att jobba på. Så det var ändå positivt. Är du helt fri från smärtor nu i kroppen? Ja, sen 3-4 veckor tillbaka. Så att det har varit väldigt jobbigt faktiskt. Jag har haft lite små skavanker överallt. Så det är först nu jag är helt skadefri. Sen är det ju väldigt surt att förlora en sån här match såklart. Men om jag ska tänka till det positiva så är jag skadefri nu. Vad väntar tävlingsmässigt framåt nu? Nu kommer det bli 2 mindre tävlingar i Frankrike på hardcourt för att komma igång inför US Open där jag kommer använda min skyddade ranking. Och den pågår fram till oktober, kan du använda den? Precis, så fram till 21 oktober. Där. Bra, kul att se dig igen. Ja, detsamma. Kom igen, Susie!